Hej mina vänner! Först och främst välkommen tillbaka till en ny video. Det är så här att Tarzan är på väg hem till mig och vi ska spela in ett gäng olika videos och det kommer vara ett gäng olika challenge. Då tänker jag så här att jag ska passa på att pranka honom. Det kanske inte är något så här mega prank, men det kommer ändå vara roligt att se hans reaktion, för att jag kommer köpa liksom olika Coca-Color, liksom Coca-Cola Zero, Coca-Cola Light, vanlig Coca-Cola, you name it, liksom de flesta man hittar. Sen kommer man inte liksom få se vad man dricker. Vi kommer liksom köra med någonting som täpper igen liksom ögonen. Det han inte vet är att jag kommer hälla upp Coca-Cola i alla de här. Så får vi bara se helt enkelt om han går loss liksom så här, ah, det här är light, det här är zero. Jag tror att det kan bli ganska roligt i alla fall. Så att jag ska möta upp honom på ICA just nu. Så ska vi köpa lite grejer till våra challenge. Och sen kommer vi hit och då kommer jag att göra det här pranket på honom. Så tumme upp ifall ni gillar det här. Jag vet att det inte är ett liksom Jockeboy kvalitet prank, men det är ändå roligt liksom. Så tumme upp ifall ni gillar det här, så kanske jag gör något mer prank på Tarzan framöver. Men vi ses när videon börjar. Hej på er, välkommen tillbaks till en ny video. Och idag sitter jag här med Tarzan. Tjena Nixon. A.k.a. Fader du. Vad sjukt. Eftersom att Tarzan är gäst på min kanal så tänker jag att du kommer få börja med ögonbinden. Ögonbinden är ingen mer än en svart... All right. Ingen hand. Jag menar hals. Får man aldrig säga fel i sitt liv någon gång eller? Ser du ingenting? Jag ser nära bro, jag ser hur fan ska jag se. Okej, du har vår spår. Fast jag kommer höra vad som är kolla se då. Nej, ska bara, jag är inte så grön. Vad sjukt. All right, hit me. Okej, så jag ska alltså hälla upp alla de här drickorna här i, så får han gissa ifall han kan få något rätt helt enkelt. Så vi kör. Jag kommer blanda dem också så att han inte vet vilken som är vilken helt enkelt. Problemet är att mina linser, jag håller på att dö här. Jag trycks in över mig. Stanna mig. Det luktar Pepsi. Det luktar billigt. Man kan faktiskt känna lukten av Pepsi tror jag. Har du Pepsi Max också? Då jag kan direkt bro och kolla Zero och Light kan jag. Åh, låter tvärgött. 1, 6, 3, Fanta och det här. Det blir lödare upp. Vi ser, gott. Lägg inte så mycket då som man vill inte. Nej, jag bara lägger lite. Ja, samma. Right. Okej, okay, du kan börja med lukta på den. Okej, okay, wow. Ja, jag vet ju exakt. Ska du köra att du gissar redan nu eller ska du vänta till sen? Det blir svårt om jag ska memorera. Okej, okay, jag vet vad det är. Okej. Jag lägger den framför den du tror sen då. Vilken tror du det är? Vänta. Det är light. Det måste vara Zero. Det måste vara Zero. All right, vi kan ta nästa. Är det här nästa? Ja. Okej, vänta. Okej. Fan alltså. Det här är light. Så du smakar på... Alltså du får smaka på alla innan du... Okej. Men det är det jag måste memorera. Så du kan jämföra. Okej. Men jag kan lägga det som du tror hittills så här. Du tror att den är light. Den senaste tror du var light va? Och den första sa du Zero på. Men jag lägger som framför så du det här. Om jag tror på att grisen kan flyga så är den här Nygårda. Vi lägger den på Nygårda. Ja, men du hittar den här, ska jag se. Fan, det här var svårt. Vad sjukt. Jag lägger Nygårda framför den. Fan, vilket jag alltså. Vad fan det här ens? Vad hade du för något ens? De tre som du har kvar att välja på är Pepsi Max, vanlig Pepsi och riktig Coca-Cola. Då tänker jag, ge mig nästa idag. Så ska jag tänka om det här är, det finns ju sötningsmedel och vanliga saker. Jävlar, den tryckte i munnen. Fan vad är det här? Jävlar ju socker, vanlig cola. Vänta, knappt för vanlig cola? Ja, säg så typ. Okay.
Du kan gå tillbaka ända sen om du vill, men var har vi nästa? Där är den sista. Jag tror det här måste vara. Det är Pepsi och Pepsi Max kvar nu. Ja, jag tänker det också. Var det ganska lika smaken de två, eller? Jag vet att ni packar med mig nu, jag vet. Nu är det kört, för nu fattar jag inte vad som är var. Hur många rätt tror du du har dit? Det här smakar något helt annat. Fuck, det här kanske är också cola, jag vet inte alltså. Alltså fan, vart är sockret att äta? Det är mer socker än det här. Det är mer socker. Fan alltså, nu har jag kört. Du måste ge dig till riktiga, en i Pepsi Max och en i Pepsi som du har kvar att gissa på. Jag är så screwed. Säg den här Pepsi. Okej. Okay. Det här är Max. Du lägger den på Pepsi. Den jag på vet Max. Att allt är fel nu för att det här smakar cola. Kör. Smakar den cola? Men vill du byta den mot cola då? Nej, för då förstör jag hela din ritmen. Kör, det här blir det. Okej. Okay. Kan jag ta mig? Ja, du kan ta det och kolla det. Också. Okay, där. Hur många rätt tror du har? Vad? Okej, den. Alltså, jag har ingen aning. Du får säga, vad är rätt och vad är fel? It's a prank, bro! It's a prank! Allt är kolla! Vilka smaklökar! Det är allt kolla! Ja, alltså det här var videon. Det var ett prank på dig. Bara för att reagera hur... om ni är ej, din jävel. Smakar du inte likadant? Alltså jag, men det är det allt han alltså du bara den här Pepsi, det här smakar light. Vad dåligt var det? Ja, allt var kola. Din sjuk jävel. Det var ju asnära att jag höll på att göra bort mig. Ja. För jag hällde ju över lite så hörde jag att det jag bara kom i brorsan och vet såhär. Så, bara, så ja. Han fick ju smita bort och jag hällde där. Bara för att jag trodde du skulle ta upp och inte ha blindfold när du gjorde det. Ja, okej, jag fattar. Ja. Det var det, men ej, det var ett prank. Ni såg hans reaktion. Han kan i alla fall inte känna smaken på riktig kola. Det är samma, det är därför. Vänta. Det är fan sant ju. Det är sant. Fan vad oschysst, jag trodde jag gjorde på riktigt där. Ja, du fick mig där faktiskt. Det var fan skulle säga, det kändes som att det var annorlunda. Det är gärna allt handlar om vad du tror och tänker om det. Fan också. Okej, det här kanske inte var världens bästa prank, men jag tycker ändå det var lite roligt. Du tog mig där faktiskt. Ja, det var ändå lite roligt så här bara för att se hans reaktioner. Och han trodde verkligen så här 100 så bara, det här är Cola Light. Ja, det här är, ja, det var roligt i alla fall. Tumme upp videon ifall ni gillar den. Tumme upp den, han fick mig där faktiskt. Så, det var det jag sa, att någon gång kommer jag pranka dig. Ja, det är fan sant. Ja, det tog mig faktiskt. Tur att inte det var sån här prank så slag i ansikt sånt. Nej, men det här var faktiskt bra, det här var legit. Du fick mig. Vad fan har du ens hällt upp? Ingenting. Nej. Där har du hällt upp. Och nu har jag mixat dem för vi har hällt lite av den i den för att burkarna ska se så här lite halvfull ut. Jaha, du har förstört alla dina fina burkar för minsk. Ja. Bra jobbat, Mark. Det var faktiskt bra. Ja, det är typ 150 kronor prank där. YouTube money. Det är sjukt jävla, okej. I alla fall, tack för att ni har kollat på den här videon. Tumma gärna upp videon om ni gillar den. Glöm inte att spana in min broder Tarzan. Vi ses i nästa video. Ha det bäst. Tja. Peace.